Mute. Sådär! Välkomna till en ny session av SFK Play där vi ska föra Petter Friberg presentera sin avhandling. Petter sitter här bredvid mig som ni förstår och vi håller till i Lund. Jag tänkte som vanligt att vi kör en presentation och har ni frågor så skriv dem i chatten så försöker vi ta dem efteråt. Tänkte också passa på att göra lite reklam för nästa SFK Play. Den säger förhoppningsvis rättare 6/12. Jag dubbelkollar datumet. Då Martin Seander kommer prata om kloka kliniska val. Nu får du ta över Petter. Tack snälla Johan. Tack Marcel för att du fixar och tack SFKF för den här trevliga inbjudan att berätta om dagens tema. Nu ska vi se om vi kan hitta det här också. Där har vi väl ändå. Så vi ska försöka få igång den här. Dagens tema då kommer vara. Temat kommer vara Simulation and Prediction of Pulmonary Flow in Patients with Fontan Circulation. Och vad det här kommer att handla om är barn med enkammarhjärta och hur vi med MR-kameror och datorsimuleringar försöker förbättra behandlingen av barn som föds med enkammarhjärta med vägledning av datorsimuleringar. Jag heter Petter Friberg. Jag är läkare och har disputerat här på klinisk fysiologi i Lund. Jag har också 15 års bakgrund som civilingenjör innan detta, så jag är lite sen i min karriär som läkare. Men trivs väldigt bra med detta val i alla fall, allt sammantaget. Den här presentationen grundar sig på min avhandling som gjordes i mars i år och som i dags datum har resulterat i tre publicerade papper och en prospektiv studie. Där min handledare var Marcus Karlsson, som många känner väl, med bihandledare Peter Luba här i Lund på Barnhjärtcentrum, Johan Revstedt och Johannes Töge. Jag tänkte först berätta lite grann om bakgrunden omkring enkammarhjärtan och så. Och vi vet ju att många, ungefär 1% av alla barn föds med hjärtfel, varav de flesta inte behöver åtgärdas alls. Vissa är det bråttom med och andra kan man vänta lite grann med. Då har jag några bilder här som kommer sig faktiskt av en presentation som jag brukar göra för skolungdomar, bara några bilder, bara för att det bygger väldigt enkelt på det sättet för att berätta vad en enkammarhjärta är för någonting. Så vi har ju en vänsterkammare med en tjock muskel och en högerkammare med en ganska tunn muskel. Och det är högerkammaren klarar av det för att vi har så lite motstånd i lungorna. Men så ibland så händer det att ett barn föds med en missbildning som gör att hjärtat inte kan försörja både lungornas och kroppens cirkulation samtidigt. Det kan finnas många skäl till det. Det kan vara stora ventrikelseptumdefekter, det kan vara att högerkammaren är för liten eller vänsterkammaren är för liten och mycket annat. I den här bilden ska det representera att vänsterkammaren är alldeles för liten och inte då kan försörja kroppen. Då blir man lite ledsen såklart. Men vad kan man göra åt det här då? Jo, det man gör är att man använder den fungerande sidan eller den kvarvarande funktionen i hjärtat. Så i det här fallet så använder man högerkammaren som systemkammare och kopplar aorta till den helt enkelt. Men då har man ju på något vis ianspråktagit hjärtats förmåga att pumpa till lungorna. Och det löser man genom att på ett passivt sätt koppla vena kvavarna till lungcirkulationen istället. Och då ser man att man har en fontan cirkulation. Efter Francis Fontan gjorde detta första gången 1971, om jag minns saken rätt. Det är ju som ni vet alla här att det är inte bara ett kärl som går till lungorna utan det ser rent tekniskt ut på ett annat sätt. Simmar ut så här då, vi har ju blod från över och underkropp som då möts i den här kirurgiska kopplingen innan det strömmar till lungorna med cava superior från överkroppen och cava inferior från underkroppen. Och den här anastomosen gör man inte på en gång utan man börjar med att ansluta cava superior, det kallas det för en glenn. Det gör man kanske vid 5 månaders ålder ungefär. Och sen så kava inferior och ansluter man lite senare, kanske vid 2 års ålder. Men den här korsningen, så här ser det inte ut någon annanstans i kroppen som är normalfysiologiskt, att man har alltså motstående blod som möts på det här sättet. Och det ställer till det lite grann för barnhjärtkirurgerna och vad som jobbar med detta. Nämligen med frågeställningen, vad är det som egentligen sker här i mitten, i den här korsningen? Och det kan vara lite stökigt att veta vart egentligen blodet tar vägen.
Och lite grann på skoj kan man illustrera som en sådan knasig korsning någonstans i världen. Det är verkligen stökigt. Och därför så är ofta frågeställningen, vart tar egentligen blodet vägen efter den här anastomosen är klar? Och hur tar man reda på det? Och kan man förutsäga det innan man gör den här operationen? Och då är ju det vi kommer att prata om här idag, är det precis detta. Och det vi gör då är att vi kort och gott använder oss av en MR-undersökning som vi ser ett snitt av i bilden till vänster. Och så bygger vi en tredimensionell modell av de här kärlen som ingår i den här blivande anastomosen i datorn. Det här är en väldigt förenklad bild av den processen, men man kan ändå tänka sig. Så ser vi vena cava inferior som kommer ner från och vena cava superior. Den här datormodellen sen kan man använda sig av med i en datorsimulering. Och så kan man då skicka in digitalt blod i den. Så här har vi med viss färg då. Med röd färg så ser vi vena cava superior och med grön färg ser vi blod från cava inferior som möts då i den här korsningen. Och den här, det vi ser framför oss nu, kallas för computational fluid dynamics. Då kan man alltså provköra strömningen. Det här är inget nytt i sig. Det här är en mycket välkänd teknisk procedur som man använder i industrin för flygplan och ubåtar och elektronik och mycket annat för att provköra luft- och vattenströmningar. Men kan självklart användas för att simulera blodflöden också om man bara har en 3D-modell att strömma in. Och det vi kan titta på här det är då i vår ECPC, Total Cavo Pulmonary Connection, den som vi ser till höger. Då kan vi i vår datormodell, nu har vi blått blod från cava superior och grönt blod från cava inferior. Gå och titta på hur blodflödet möts här i korsningen och titta på hur fördelningen blir till vänster och höger lunga. Som jag också är intresserad av. Men det är också intresserad av, i särskilt kanske, eller extra mycket, det är blod som kommer från cava inferior. Och där tömmer sig blod från levern, via levervenerna. Och levern producerar proteiner som lungorna behöver för den vaskulära hälsan. Och en lunga som får för lite blod från levern blir sjuk, vilket vi kommer tillbaka till här. Därför är det särskilt viktigt för oss att titta på detta. Man kan kika på andra saker också. Man kan titta på kraftförluster och wall shear stress och lite annat. Men framför allt, det här är ju en datormodell. Så här kan vi ju ändra i den här datormodellen för att prova olika utformningar på en intervention. Till exempel placeringen av den här inferiora konduiten med de röda filarna. Eller kanske om man behöver stenta kanske man kanske har en smal lungartär. Kanske man kan prova att vidga en lungartär och se vad som händer innan man gör själva ingreppet. Och där någonstans börjar vi med det här arbetet. Den första publikationen som vi gjordes i vår fina tidskrift här i Norden, Clinical Physiology and Functional Imaging, som heter Simulation of Autopulmonary Collateral Flow in Fontan Patients for Use in Prediction of Interventional Outcomes. Det var egentligen bara ett metodpapper för att visa hur man kan göra detta. Och där vill vi visa då hur det här går till att göra och även provköra den på interventioner på riktiga patienter faktiskt. Och i kort och gott så berättar den här artikeln om hur man gör om en bild, MR-bilder, eller en stack av MR-bilder, speciellt längst till vänster, med utlinjeringar som vi är mycket vana vid MR-hjärta. Och använder de utlinjeringarna för att bygga en tredimensionell modell som vi sedan spolar digitalt blod igenom. Och då jämförde vi då våra resultat från simuleringarna med det vi mätte i MR för att se om det här funkar överhuvudtaget. Och det vi ser i den här bilden är två diagram. Det här diagrammet till vänster visar på x-axeln MR-mätningar av andelen blod till lungorna som går till vänster lungartär. Och på y-axeln så ser man våra simuleringar av då hos ett antal patienter, tror jag det är 12 stycken patienter. Och vi fick en hyggligt bra överensstämmelse. Här kikar man också på om det var någon skillnad på patienter om de hade APC, alltså aortopulmonella kollateraler eller inte. Och då kunde vi se att det var lite svårare att simulera med patienter som hade kollateraler. Det fick vi lära oss. Men mycket spännande i detta var att vi hade också med ett patientfall i den här studien.
med en anatomi som skiljer sig lite grann från vanliga, någon mån, enkammarhjärtan. Här har vi en patient som hade dubbla cava superior. Vi har en högerkilig cava superior i rött och en vänsterkilig med blå färg. Likaså hade den här patienten en avbruten cava inferior som gjorde att levblodet gick i en separat bana i grönt. Den kommer via azygosvenen. Och då kan vi se här då att levblodet bara går till vänster lungartär och gjorde att höger lunga blev sjuk. Och då hade man en tanke i det här stadiet att man skulle kunna göra ungefär som på bilden till höger. Man kunde kirurgiskt implantera en delning av det här blodet för att försöka få över blodet till motstående lunga från levern för att den skulle pingla till sig. Och någonstans här så fick jag frågan om jag kunde göra en simulering för att provköra detta. Man hade redan gjort den här operationen. Men patienten mådde inte så bra och blev ganska länge kvar på avdelningen. Så vi gjorde en simulering på den här. Och då visade simuleringen här nere till vänster att blodet fortsatt bara gick till vänster lungartär och ingenting gick i den högra skänkeln. Och då var vi lite brydda för vi hade ju så höga förväntningar om att det skulle gå blod i den högra skänkeln. Men simuleringen visade att det inte gjorde det, så kanske var det så att simuleringen hade fel. Eller så hade simuleringen rätt och då kunde vi förklara varför patienten inte mådde så bra. Och sen när vi fick en 4D-MR efter några månader när patienterna var. Det var verkligen så. Men simuleringen hade verkligen kunnat förutsäga utkomsten i det här fallet. Och det här gjorde oss mycket. Det gav oss tillförsikt att det här med simuleringen kunde vara till hjälp för patienter med de här enkammarhjärtan för att planera hur den här kirurgin genomförs. Med en ny publikation. Vi noterade att de här beräkningarna verkar. Vi var inte först med detta ska jag säga. Den här gjordes även i USA. Av de publikationerna så framgick det att beräkningarna verkar väldigt komplicerade och tar väldigt lång tid. Och det var inte, det var vår erfarenhet. Så vi ville jämföra vår beräkningsmetod med den mer traditionella och komplicerade metoden. Det blev en artikel som heter Computational Fluid Dynamic Support for Fontan Planning in Minutes, Not Hours. The Next Step in Clinical Pre-Interventional Simulations. Och återigen, då fann vi då att det som hade publicerat var att det tar mycket tid att göra sina beräkningar. Man behöver en ledtid på uppemot en månad efter MR för att kunna förbereda och genomföra sådana här beräkningar. Och att datorn står och tänker upp till 2 dygn för att göra en sån här beräkning. Vi tyckte inte att det skulle ta riktigt så lång tid, så vi ville jämföra med hur vi gjorde, som vi kanske var lite för enkelt, kanske trodde vi, med en mer komplex metod. Så det gjorde vi, så vi jämförde vår metod med en där vi hade steady state, det vill säga konstant flöde, så tidsmedelvärdesbildat flöde, jämfört med att använda pulsativt flöde. Att man har pulsativt flöde i en simulering så måste du räkna på varje tidsdel med väldigt, väldigt många beräkningar och det kanske därför tar väldigt lång tid. Så det gjorde vi. Sammanfattningsvis så visade det sig, vad vi kom fram till var att man fick väldigt liknande resultat oavsett vad man gjorde. Så i bilden till vänster med en mer traditionell metod som man gör i andra forskningscentra så fick vi en beräkningstid på ungefär 7 timmar. Men med vår metod med enklare beräkning så fick vi samma resultat egentligen bara på 3 minuter. Och det är en hygglig skillnad i tid. Framförallt om man ska göra ett svar till en kliniker som undrar hur man ska göra. Så det verkar ju vara lovande. Rent datatekniskt och resultatmässigt så fick vi god överensstämmelse mellan MR-mätningar och CFD-beräkningen. Så på X-axeln här ser vi andelen blod till vänster lungartär återigen och på Y-axeln ser vi simuleringsresultaten och de verkar stämma överens ganska bra. Och det här är med den komplexa metoden. Notera här att varje punkt i den här grafen tar ungefär 10 timmar att räkna fram. Medan med vår metod fick vi nästan identiska resultat. Återigen på X-axeln här i grafen till vänster ner till vänster så ser vi MR-mätningar av andelen blod till vänster lungartär. På Y-axeln ser vi vår beräkning. Skillnaden här är att varje datapunkt här tar cirka 5 minuter att räkna ut. Det är en väldig skillnad.
Om vi tittar också på när vi jämför metoderna mot varandra så har vi den fina metoden, om vi kallar det för det, på x-axeln och vår metod på y-axeln. Så är vi väldigt lika resultat i totalblod. Likaså det som vi pratade om innan, det här med att man vill titta på fördelningen av blod från levern mellan båda metoderna. Och även där såg vi att metoderna var väldigt lika varandra. Jag säger då att vi kan spara jättemycket tid med väsentligen likadana resultat, vilket gör det här mer kliniskt användbart. Så vi kom fram till att ja, vi kan spara jättemycket tid och att det förmodligen kan sänka tröskeln för andra sen att använda beräkningar för att använda sig av simuleringar för att hjälpa patienten med spontan cirkulation. Vi tittar också på det här med blodflödet från levern. Nästa publikation är i Nature Scientific Reports och heter In vivo hepatic flow distribution by computational fluid dynamics can predict pulmonary flow distribution in patients with Fontan circulation. Och den här handlade om levblodet specifikt. Då är det så att hos fontanpatienter så är det, som jag pratade om tidigare, så att en lunga som får för lite levblod kan ändå utveckla vaskulär sjukdom, eller för pulmonary arterial vascular malformations, eller PAVMs. Och vad är då detta? Om vi kikar i bilden ner till vänster så finns det en uppförstorad bild där i blått så kommer det blod från lungartären. Och får man då för lite blod från levern så får man sådana små kärlnystan som skjuntar över syrefattigt blod direkt över till lungvenerna innan det har kommit fram till alveolerna. Och på så vis så får man då så möjligheten att saturera blodet. Vad det även gör är att den här sjunkningen sänker resistansen i lungan. Och det här blir dubbelt dåligt för patienten. I och med att man sänker resistansen i lungan så stjäl den sjuka lungan blod från den friska lungan. Och det blod som den stjäl, det kommer inte ut till alveolerna utan det bara skjuntar förbi tillbaka till lungvenen. Det kan alltså bli om man får för lite hepatiskt blod till en lunga. Men det spännande här är att man vet faktiskt inte rent biokemiskt vad det är för protein som krävs för att förhindra detta. Allt man vet är att det kommer från levern. Det finns några kandidater. Och man vet heller inte riktigt faktiskt hur mycket eller vilken andel av blod från levern som behövs för att förhindra formationen. Det är väl vi tar reda på. Ja, kanske inte den första frågan, men den andra i alla fall. Och tänkte vi så här. Att vi ska försöka ta reda på den här relationen mellan resistans, lungblodflöde och syrgassaturering. Och den här. Modellen vi hade var ganska förenklad. Om vi tänker oss så här, ett par lungor. Och så har vi ett summan av alla inflöden till det här barnet då, eller patienten. Och så har vi resistanser i vänster och höger lunga. Vi säger PVR, pulmonary vascular resistance, i vänster och höger lunga. Och så under den så har vi då lungvensåterflödet till det gemensamma atriumet. Man kan tänka sig här att om man har väldigt hög resistans i vänster lunga, och då kommer att blod gå över till höger lunga istället. Då får vi ett högt lungvensflöde på höger sida. Och i mitten där ser vi egentligen i gult en variant av Ohms lag som egentligen säger det att har man hög resistans på vänster sida så får man högt blodflöde i högra. Jag vet inte vad jag säger, jaha, men den här relationen kan vi mäta i MR-kameran. Vi kan mäta lungvensflöden. Och vi kan också med vår modellering titta på hur mycket blod som faktiskt kommer till den eller andra lungan. Och samband mellan hur mycket en lunga får av blod från levern och hur den här lungvensfördelningen ser ut, som då är en proxy för fördelningen av resistansen i lungorna och därmed för sjunkningen. Vi rekryterade 18 patienter i den här studien och så mätte vi den här fördelningen av hepatiskt flöde via vår datorsimulering. Och sen så tittar vi även på en interventionell patient, vilket vi kommer till här senare.
Och det vi fann var följande. Nu ska vi se här. Så i bilden till vänster, panel A, där ser du på x-axeln hepatic flow distribution. Det är alltså andelen av leverblodet som går till vänster lunga. Och på y-axeln så ser man den här kvoten mellan höger lungvensflöde och vänster lungvensflöde. Och den här grafen betyder att till exempel att när vi har mycket flöde till vänster lunga, det vill säga ett högt värde på den här på x-axeln, då betyder det att då får vi inget hepatiskt blod till höger lunga. Då sjunker resistansen i höger lunga och man får en hög kvot av höger lungvensflöde över vänster lungvensflöde. Därför får vi den lutningen vi har. Andel linjärt samband mellan hur blodet fördelar sig mellan från levern till vänster och höger lunga och hur lungvensflöd fördelar sig. Och pilarna visar då patienter där vi med säkerhet vet att patienten har fått kärlmissbildningar. För då kan man påvisa med kateterisering av CT. Men så är ett väldigt tydligt samband här i alla fall. Är det så bara tydligt att den här lungblodsfördelningen av ledblod förklarar i alla fall 50% av variationen av lungvensflöde. Och från till höger så ser vi sambandet mellan hur ledblodet fördelar sig och vilosaturationen. Den ska man ta kanske med en liten nypa salt. För vi ser vid de blå pilarna till höger att den är ganska starkt driven av de här outliers. Som hade ganska låg saturation. Men även om man tar bort dem så får man ett hyggligt samband. Men då kommer sig frågan så här. Jaha, men låt säga att vi har en patient som är långt ner till vänster i den vänstra grafen som inte mår så bra. Vi har låg saturation till följd av att vi har lite inflöde till vänster lungartär av levblod. Om man då gör en intervention på en sån patient, kirurgiskt eller på annat sätt, kan man då använda de här graferna för att förutsäga hur det blir efter interventionen? Och det testade vi. Och då hade vi en patient, återigen en patient med dubbla vena cava superior. Och här kan vi se i diagrammet till vänster att egentligen så var det bara 8% av leverblodet som gick till vänster lunga i det här fallet. Och den lungan var mycket. Använder vi då datorsimuleringar för att testa olika interventioner för att försöka förbättra detta för patienten. Det man till sist kom fram till efter många, många, många olika tester var att man i bilden till höger, högst upp vid siffran 1, vill man först vidga den här centrala lungartären för att man ska kunna få någon form av kommunikation mot vänster. Och den ser man i blått. Sen förlängde man den med, man kan kanske se det här i gult vid siffran 2, med en annan stent ner mot den här leverkonduiten. Fortfarande med öppen cell. För det finns inte så långa stentar. Man får göra det i två steg helt enkelt. Och sen som nummer 3 var man satt en täckt stent, en helt täckt stent som är i orange, en bit upp. Men i den gröna cirkeln som ni ser där så lämnar man en öppning eller en fenestration så att man också kan få ut blod från levern till streamingeffekt då till den vänster lunga och förbättra flödet av ledblod till densamma. Och det vi ser här till vänster är en datorsimulering som gjordes innan ingreppet. Det är då hur i grönt blodet kommer från levern och passerar det här med stentkonstruktionen. Att vi skulle upp mot 20% leverblod till vänster lunga, så en ganska bra förbättring. Och till höger i bild så ser vi en bild från själva stentimplantationen. Äpper in kontrast då i levervenerna. Och om man tittar på de här streamlines så visar det sig att de ser väldigt, väldigt lika ut i simuleringen, den faktiska implementationen. Det är också en stent som har tillkommit i den högra bilden som inte var tänkt att skulle vara där. Det var en stent som fastnade, så den fick bara bli kvar där. Den var inte tänkt att vara. Den har ingen påverkan, den är helt... ja, vi visar då med simuleringen och med uppföljningen att faktiskt, ja,
MR kunde vi se att det ökade från 8 till 20% andel blod till från levern till vänster lunga, precis som beräkningen förutsåg. Men framförallt så mådde patienten mycket bättre, så syresättningen ökade i vila och patienten mådde mycket bättre. Så det var mycket, mycket glädjande. En annan lattjo grej är att om vi går tillbaka till vårt diagram som vi visade innan, så kan vi se nere till vänster med en röd pil. Där kan vi se hur förändringen blev hos den här patienten. Vi gick från på x-axeln från 8 till 20%. Det var så mycket vi ökade blodet till vänster. Andelen blod, eller blodfördelningen mellan vänster och höger lungvenssystem ökar också inom de förutsagda gränserna. På samma vis ökade också vilosaturationen inom detta. Sambandet som vi fann i kohorten stämde även för interventionen, som då på något vis påvisar att det här kan funka för att förutsäga effekten av ingrepp. Därför. Och sammanfattningsvis så ser vi då att andelen lenblod till lungorna har en gradvis effekt på lungblodflödet och syresättning, även om man inte har sådana här PAVM. Att desaturation är mer accentuerad när man har PAVM i ytterligheten. Det var ett fint resultat tycker vi. Sen har vi också ett arbete som pågår. Ja, förlåt, förändringar också följer naturligtvis. Interventionsförändringarna följde också kohorten, så det var bra. Överlag så kan vi säga så här, våra fynd i stort är då att de här snabba och prediktiva beräkningarna med datorsimuleringar är helt rimliga och kan användas för patienten med fontancirkulation. Och vi kan göra dem snabbt och rutinmässigt inom en dag av en genomförd MR. I kontrast till upp till en månad, vilket vi har sett på de tidigare studier. Och att det här kan vara viktigt för när man centraliserar högspecialiserad sjukvård för de här hjärtebarnen, så betyder det att vi kan göra sådana här simuleringar när patienten har kommit hit istället för att ta in dem innan, vilket kan spara tid och pengar för sjukvården. Det här har gjorts med hjärt-MR-gruppen i Lund, i nära samarbete med Barnhjärtcentrum i Lund och som jag sa innan också i nära samarbete efterhand här också med våra vänner på Silvias i Sahlgrenska i Göteborg. Med dem där. Det ser mycket fram emot. Ja, det var ungefär det så här långt sammanfattningsvis vad vi har gjort här nere i Lund. Tack så jättemycket Petter för en bra presentation. Som sagt, om ni har frågor skriv dem jättegärna i chatten. Annars passar jag på att fråga lite grann. Vi använder lite grann kliniskt nu, men vi använder inte på alla, eller? Nej, det stämmer. Vi använder inte på alla, utan vi gör det inom ramen för studier just nu. Så vi har ett tillstånd för att göra de här beräkningarna. Vi är på väg att göra det till en sjukhusbunden körkort att använda för återigen interventioner kan man säga. När tror du det här kommer bli en standardprocedur för sådana här operationer? När kommer det bli en standardprocedur? Jag tror inte att det kommer bli alltid en standardprocedur, för det är inte alltid det behövs. Och vi ska ju använda rätt diagnostik för rätt patient i rätt tid. Och det är när om kirurgerna verkligen tvekar om hur det kommer bli postoperativt, då kan man klippa till med detta. Och i en enklare fall så kanske man inte behöver det. Så jag tror att det kommer att finnas som ett verktyg för de mer komplexa fall. Sen har jag ytterligare en fråga och det är det här med fysiologin vid träning. Säg till exempel att du sitter upp på en cykel och cyklar. Hur mycket påverkar det flödesfördelningen som blir då till höger och vänster lunga om man ändrar? Det borde vara mycket mer blod då helt plötsligt som ska förbi systemet så att säga. Ja, precis. Hur påverkar det? Det är jätteintressant att titta på. Det korta svaret är jag vet inte riktigt faktiskt. Därför att det har en lunga som
där resistansen ändras kommer ju, eller kanske minskar, kommer ta kanske mer blod. Så det hänger väldigt mycket på hur lymfdepleringen ser ut för den, till exempel. Men det här var ju jättespännande att titta på med den här kameran. Kanske man jämför det med datorsimuleringar, för i datorn kan vi ju öka blodflödet. Jag tänker just det, det är en sak, när vi gör våra undersökningar med så ligger patienten still och inte är aktiv. Så det måste ju vara en andra förhållanden jämfört med försöken. Ja, det blir andra förhållanden jämfört. Tack så jättemycket Petter. Snälla. I och med att du inte dykt upp några frågor så tänker jag att vi kan ta och avsluta här nu. Passar återigen på att göra lite reklam för SFK Play om 2 veckor, där det handlar om kloka kliniska val. Återigen, tack så jättemycket Petter, och så tackar vi för oss. Tack snälla.